När är det inte längre värt att månadsspara? När är portföljen så pass stor att det kanske inte längre ger dig så mycket att faktiskt lägga undan en liten extra slant varje månad? Ja, det är det vi ska ta och reda ut. Och svaret ja, det kanske är faktiskt förvånansvärt nog till fördel för månadssparandet, även när portföljen har börjat växa. en del. För Det är ju den naturliga, eh, ganska trevliga konsekvensen av att man håller på med aktier och sparande. att Man får kapitalet att växa, och förr eller senare så hinner ju faktiskt din portfölj bli ganska stor. Hur mycket mer då är det värt att fortsätta månadsspara för att få portföljen att växa? Eller är det avkastningen på ditt redan nu då uppbyggda kapital som gör skillnad? Och det är det vi ska reda ut här och det är det jag har försökt räkna fram här. Hur stor del eh, som bidrar med tillväxt till portföljen när vi då jämför både månadssparande och avkastning på det redan eh, upp, det liksom uppbyggda kapitalet. Och jag har räknat med 2500 i månadssparande det kan man tycka är ganska mycket, men vi måste ta någon, något form av mått här. Och sen har jag räknat med 10% avkastning. Och det är även där, man kan argumentera för att det skulle vara högt eller lågt och så vidare. Men jag satt 10% som räkneexempel. Har vi en portfölj då i början av året som är värt 10 000 kronor. Och så månad sparar vi 2 500 och får 10% avkastning på de där 10 000. Ja, 2 500 i månaden, det kommer att vara 30 000 på ett år. Och sen lägger vi ytterligare en liten avkastning på det där. Så att månadssparandet kommer att vara ungefär 33 000. För du får ju även en avkastning på det insatta kapitalet. Jag gör det lite enkelt här nu för oss. Men det är mest bara för att illustrera. Medan de där 10 000, med 10 avkastning, det är en tusenlapp. Här märker vi att månadssparandet, det är ju ganska stor del av portföljtillväxten. Det bidrar med jättemycket. I början måste du få igång den där snöbollen och då är det att skjutsa in nytt kapital genom att månadsspara. Men vi märker även här borta vid 100 000 När portföljen har kommit upp så pass mycket. På ett år om du månadssparar 2 500 är det 33 000 Medan med 100 000 på kontot så ger det ju 10 000 i avkastning. Då börjar relationerna däremellan bli lite mindre. Och Vi märker här borta någonstans, när vi har en miljon. Du får om du månadssparar 2 500 fortfarande in 33 000 per år via månadssparandet. Men har du en miljon sen tidigare, då kommer vi med 10 avkastning ge dig 100 000 till. Så här märker vi att relationerna de börjar bli till fördel för avkastningen, men det är ju fortfarande ganska mycket skjuts du får genom att faktiskt månadsspara. Och om vi drar ut det här ytterligare lite och så har vi hela vägen upp till 5 miljoner. Ja, men då märker vi nu att det är väldigt mycket till fördel för just avkastningen. Mer konkret, om du har 5 miljoner på kontot, månadsspara 2 500, ja, då kommer det ge dig 33 000 på ett år. Medan hade du den där 5 miljonen, 10 ja, det ger dig en halv miljon till. Så det är rätt mycket nu som ger avkastningen som ger oss extra skjuts. Men, och det är det här som är kanske lite förvånande då. När du har 100 000 och det kan ju vara för många. Det är ju de första milstolparna att börja komma upp i lite kapital. Där kommer månadssparandet vara jätteavgörande. Du kanske känner att 2500 är lite väl mycket. Ja, Kan du inte avvara så mycket, då kommer inte månadssparandet bidra med lika mycket. men ju mer du kan försöka avvara i början, ju mer kommer det hjälpa dig att få igång den här snöbollseffekten. Sen när portföljen har börjat närma sig miljonen. Det är fortfarande väldigt värt att månadsspara. Om man nu kan månadsspara så här flitigt som 2500 i månaden. Då är det fortfarande ungefär 24% procent av portföljtillväxten det året som är faktiskt månadssparande. Och även här borta när vi märker 3 miljoner, 4 miljoner. Det är fortfarande 10 av tillväxten i portföljen om du kan månadsspara så mycket. Även när du har kommit upp i flera miljoner i portföljvärde. Och även här borta vid 5 miljoner, det är fortfarande 6 extra boost du får genom att faktiskt månadsspara. Sen är det klart att vi kan ju räkna ut här nu då, Ju längre bort vi går här, ju större portföljen blir. Ja, ju mindre kommer ju det där månadssparandet att faktiskt hjälpa till. utan Då kommer det vara väldigt mycket mer avhängt på hur duktig du är på att hitta bra investeringar och få en avkastning på dem. Du har ju räknat med 10 här hela tiden. Det börjar ju också bli lite svårare, ju större portföljen är att faktiskt hitta bra investeringar som kanske kan ge en god avkastning. 5 miljoner bör fortfarande ge dig ganska brett spann att välja på. Men det blir också en naturlig konsekvens av att portföljen växer, att det kan vara svårare att hitta bra investeringar. Därmed kan det än en gång vara fortsatt ganska värt att bibehålla det där månadssparandet. Men någon gång ska du kanske också leva av avkastningen. Om det är vid pensionen eller om du har andra målsättningar, ja, då kommer ju förhållandet att byta riktning så att säga. Att du börjar använda portföljen för att finansiera din livsstil. Men fram till dess så är faktiskt månadssparandet ganska viktigt för att ytterligare få den där portföljsnöbollen att rulla. För Det kan ju bli lätt när portföljen växer att man kanske börjar tumma lite på månadssparandet. Men ja, medskicket är just att inte göra detta, utan att bibehålla det. Om nu målsättningen är att ja, fortsätta få kapitalet att växa. Så att ett månadssparande. Nu är det här ett ganska bra månadssparande, men likväl det ger dig ytterligare en skjuts och kanske då lite förvånansvärt mycket trots att man har hunnit komma upp, kom upp i ganska stora portföljnivåer. Det var några tankar kring månadssparande och avkastning. Hur ser din strategi ut och hur har den förändrats när portföljen har vuxit? Dela gärna med dig av dina tankar och erfarenheter i kommentarsfältet så hjälper vi varandra när vi eh, lyckas få portföljen att växa lite mer och se om vi behöver förändra vår strategi med månadssparande eller om man ska bibehålla eller till och med öka för att fortsätta få den där snöbollen i rullning. Så dela gärna dina tankar i kommentarsfältet så hjälper vi varandra. Med det sagt, lycka till med både månadssparandet och att maximera avkastningen i portföljen. Det är då du får ut maximal effekt av ränta på ränta-effekten. Tack för mig. Vi ses framöver.